och välkomna till en ny video på min kanal. Och idag ska vi öppna en adventskalender som jag måste först flytta kameran lite, som jag verkligen har sett fram emot, för den här är alltid så bra. Det här är Apoliva, vilket är Apoteket AB:s egna adventskalender. Och den här, när den kom första gången för, jag vet inte, 4 år sedan, då var vi allihopa bara, oh my god, den här är så bra. Och vi sålde slut på den på så här fort. Och sen så har den varit riktigt lika bra ända sedan dess. Den kostar 599 för alla, men om man är medlem på Apoteket AB så kostar den 499. Och det är liksom inte bara tillfälligt, utan det är så det är, varken i butik eller på nätet. Jag lämnar givetvis en reklamlänk här nedanför. Jag vet att jättemånga av er kommer tycka om den här. Och den är lite unik på det sättet att ett, det är en renodlad apoteksadventskalender, vilket betyder att den passar barn. Den passar de flesta kanske om du har, jag vet inte, känslig hud, inte gillar att testa för mycket crazy liksom. Den är också enormt fin. Det brukar vara otroligt fint värde på den. Nej men den är bara enormt fin, och jag tycker att de alltid gör ett jättefint jobb med Apolivas adventskalender. Så jag vill hypa den här redan från början i den här videon, för den är alltid bra. Jag kan inte tänka mig att det är något annat. Den stora skillnaden nu är att Apoliva har inte längre smink i sitt sortiment, så det här är en hår, hud och kropps adventskalender, vilket också är perfekt för en liten yngre generation. Så jag tror att den här kommer sälja slut superfort, men jag länkar den givetvis här nedanför om ni är sugna på att handla den. Och idag öppnar vi den här adventskalendern tillsammans, tycker jag. Och innan jag gör det, det skulle jag tänkt på innan, men jag borde ha min lilla spatel. För några adventskalendrar slängt sen, så slängde jag iväg min spatel som jag öppnar kalendrar med åt helvete. Och sen har jag inte behövt den, så jag har tagit upp den från golvet. Men nu har jag min lilla spatel, för det här är ju en sån här, du vet, jag måste döda luckorna för att få upp dem och inte skada mina naglar. Så, jag hoppas att ni är lika taggade som jag. Gud, vad svårt det var att se numren på den här. Men, vi ska nog lyckas hitta dem till slut. Här borta är lucka nummer 1. Och vi börjar med att öppna Apolivas adventskalender. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och så öppnar vi Apolivas. Här har vi först direkt en fullstorlek. Fullstorlek, och vi har... Lord have mercy. Vi har Apolivas från deras Sensitive-serie, deras dagkräm. Det är en oparfumerad formula som återfuktar, lugnar och skyddar för torr och känslig hud. Med andra ord, de flesta av oss nu under vintern, du vet när vi byter, eller höst och vinter nu när vi byter lite hud, eller lite klimat ute som påverkar våran hud. Och den har hyaluronsyra, pantenol som är jätteåterfuktande, cheasmör, så den är antagligen ganska rik. Och vitamin E. Ljuvligt. Fullstorlek i första luckan, det gör mig otroligt, otroligt glad. Lucka nummer 2 har vi här. Duschkräm, vad rena vi ska vara. I nästa lucka så är det Apolivas duschkräm, och det är deras milt rengörande och fuktighetsbevarande. Och den är milt parfymerad. Ja, den här luktar jättegott. Jag har behållit den här från tidigare kalender, du vet. Jag kommer ihåg det nu. Luktar fantastiskt gott. Superroligt. Lucka nummer 3. Här har vi också en fullstorlek. Alltså jag älskar det här, jag är redan glad. Jag har redan sålt på den här kalendern. Det här är deras, från deras hydration serie som är mer fokuserad på fukt. Så är det deras intensivt återfuktande ögonkräm med bambu, lotus och vattenlilja. Och den här är också helt 100% parfymfri, vilket är såklart fantastiskt för alla som har lite, eller jag vill sällan ha parfym runt ögat oavsett, men speciellt bra om man har lite känsligare hud. Och det är som sagt ett apoteksmärke, så att jag kan med gott samvete rekommendera majoriteten av produkterna till er allihopa. Jag har också testat väldigt mycket ifrån Apoliva. Det finns rätt gamla videor, men det finns på min Instagram och så, om man scrollar ner hela recensioner på Apoliva. Kanske dags att göra en ny. Men otroligt bra produkter, speciellt om man vill bara ha någonting som funkar och inget knusslig-dussli. Här har vi 4. Knusslig-dussli, där har vi då den delen som jag kanske inte har testat så mycket från Apoliva. Det här är deras shampoo, Hair Care Moisturizing Shampoo. Och det här är parfymerat, som de flesta vill kanske ha i håret ju. Återfuktar och ger håret en naturlig glans, berikat med fuktbindande glycerin och pantenol. Luktar också jättegott. De luktar ändå väldigt milt, så ni behöver inte vara oroliga att det blir parfymbomb liksom. Jag hoppas verkligen också att vi får matchande balsam. Jag tror att vi kommer få det. Därför så blir jag inte så upprörd. Men jag gillar ju, nu är den här kalendern så pass billig, du vet, 500 lappen liksom. Så därför är jag inte riktigt lika stressad över att
Jag är inte riktigt lika, eller jag är inte så stressad över att vi inte får schampo och balsam i samma lucka, för att det är ganska säkert att vi kommer få den, och kalendern är så pass billig. Femman är här längst ner i hörnet. Och i femman så har vi Apolivas intimtvål. Och det är en oparfumerad, mild och mjukgörande intimtvål. Och jag vet inte hur ni har det med era intimområden, men jag är ju ett eksembarn som ni vet, och jag får väldigt mycket eksem i mina ljumskar. Alltså med andra ord inte så jättenära själva fiffiluring, men ändå liksom på det stället. Och där, när de blossar upp, vilket de ofta nu gör typ på hösten och så, så vill, kan inte jag ha parfymerade duschtvålar där. Då svider det i sauten. Och jag har inte använt Apolivas intimtvål, men jag har använt något annat apoteksmärke, förstår du, i samma liksom så. Så den här kommer jag 100% spara, 'cause I'm gonna need it for this eksemperiod som kommer nu. Vad var vi på för lucka då? 5 ser jag ju här. 6 är här borta. Jag hittar så bra på det här. Ooh. Vi har lite smink tydligen. Ni vet att jag älskar inte att få smink. Speciellt inte foundation. Det här är en BB cream. Det är för normalt torr hud. Färgad dagkräm som ger fukt, vård, färg och lyster. Och har SPF 15. Den här ska jag 100% spara. Så jag ska bara ta ut lite här. Jag gillar inte basprodukter, för det exkluderar typ alla. Med det sagt, om den hade varit otroligt lätt i täckningen, vilket den inte är, kolla på mig. Jag hade nog kommit undan att använda den här, men den är inte lågpigmenterad nog att många människor kommer använda den här. Med det sagt så vill jag testa den här. Det här är en oparfumerad utjämnande dagkräm. Jag visste inte att Apoliva hade den här. Jag var helt säker på att Apoliva hade tagit bort allt sitt smink och sitt sortiment. Jag kanske ljög. Jag kanske bara började den här ljugen med att ljuga er rakt i ansiktet. Exciting, den där ska jag absolut testa på mig själv. Men den är som sagt, jag tror att kanske att ni ser, jag vet inte, det är lite skuggigt här inne, att den är alldeles för orange för mig. Men jag kanske kan få det att funka ändå med andra sminket. Vad är det nummer 6? Då är det nummer 7. Åh nej, nu åkte något ner här. I lucka nummer 7 så har vi ett läppserat. Och de här är också jättebra ifrån Apoliva, jag brukar prata om det. De här läppseraten är jättebra. Också oparfumerat, väldigt bra, man har känsliga torra läppar. Det är en sak som har åkt ner här, jag undrar var den har åkt ner ifrån. Åh herregud, vad var det nu då? 8! Oj, i lucka nummer 8 så har vi en Passion och Nature Body Lotion. Och den här tror jag att vi fick kanske förra året också. Men det här är deras body lotion som då är parfymerade. Och det är med cheasmör, vitamin E och jasmin. Jasmin. Den heter alltså någonting Paris. Inte superstarkt parfymerad, men väldigt gott, lite blommig. Väldigt fräsch doft, inte alls speciellt tung. I like it. Ja, de imponerar i år igen. Var det 8, då är det 9 här. Här har vi något stort. That's what she said. Oj, okej. Vi har ett parfymerat fotbad ifrån Apoliva. Rengör, mjukgör, binder fukt och stärker hudbarriären. Och det står också att den har jag kan aldrig säga det, karbamid, vilket är jättebra. AHA-syra och glycerin. Och tillsätt 2-3 kapsyler i varmt vatten. Jag vet inte om ni har sett mina katastroffötter på min Instagram story. Jag har ju äntligen hittat en kräm som funkar. Ni vet, det är CCS Tract Heal. Pratar om den hela tiden, kostar typ 70 spänn. Helt fantastiskt jävla ljuvlig. Men jag skulle behöva något sån här typ av produkt, du vet, för att underhålla lite mer. Den här ska jag också definitivt spara och testa. Jättekul hittills. I'm very excited about it. Lucka nummer 10. Här har vi något som helt ligger på sniskis. Jag gillar inte, det tycker jag Apoliva verkligen borde skärpa sig till nästa år, att det är plast på insidan här. De flesta svenska länderna, i stort sett alla, om jag har öppnat 75 hittills så tror jag kanske 2 eller 3 har haft plast på insidan. Och det finns liksom ingen ursäkt att ha plast i längre tycker jag. Papp eller kartong eller så. Här har vi också fått ett lipbalm med bright red, så det är ett färgat läppbalsam. Ja, det är det. Okej, den här måste jag också testa. Det är ett färgat läppbalsam, också det i fullstorlek, aldrig sett innan heller. Och det är havreolja och vitamin E i. Vårdar och skyddar läpparna med vaniljarom. Jag vet inte om jag tycker att det luktar vanilj, jag kanske måste använda den först, men
den ska också 100% stanna kvar hos mig. Jag kan säga det nu, vill du ha en bra kalender i den här prisklassen så hade jag klickat ur den här videon, köpt den här till mig själv och behållt resten hemlis. Alltså jag hade köpt den, jag hade köpt mig bara det här innehållet för den här prislappen. 11 har vi i alla fall dags för då. Och där var den här som har åkt ner då. Då tar jag den här för jag kan se den på kanten. I lucka nummer 11 så har vi fått en sned pincett. Och ni vet att jag inte älskar att få pincetter, men är det någon kalender som jag tar en pincett och är nöjd med det, då är det definitivt en apotekskalender. Jag tycker det känns nice. Den är också nickeltestad, vilket jag tycker är bra. De flesta är såna här riktigt billiga jävla skräppincetter, ni vet. Och det här vet jag med säkerhet att den här inte är skräp. Alright. 12. Vi är alltså halvvägs nu då med den här luckan. Och jag hade som sagt köpt den här kalendern bara för en halva. Där har vi också balsamet. Som då ska... Nej, fel. Herregud. Här har vi alltså då balsam. Det verkar vara från två stycken olika serier dock. Det är moisturizing och det här är repairing. Jag slängde iväg balsamet, men det var repairing. Och shampoot är moisturizing. Det kan vara så att vi får fler, det skulle inte vara något konstigt. Men annars har de valt i år att lägga två olika, det var 23 men här 13. Och i lucka nummer 13 så är det en body lotion. Och det är deras body lotion som är milt parfymerad. Och det är skönt mjukgörande och återfuktande. Det enda som jag tycker, när jag luktade är jättemilt och jättegott. Det enda som jag tycker är tråkigt med Apoliva, de är inte fula på något vis, de är bara lite tråkiga, förstår du? De är väldigt neutrala och jag förstår att man kanske inte fokuserar dö mycket, du vet, på så här branding, marknadsföringsbranding på ett apoteksmärke. Men jag hade bara velat se någonting lite mer uppjushat. Med det sagt så är de absolut inte fula. Loggan och sånt är ju fint, jag bara önskade något lite mer ibland. Då hade jag kanske använt alla de här produkterna mycket mer. Man är ju lite fåfäng så, eller jag i alla fall. Sen har vi också fått en fullstorlek, alltid det, i deras Passion och Nature-serie igen, och därifrån Måseskär serien då. Handkräm med chiasmör, glycerin och älg, inte älgextrakt, algextrakt. Åh, den här luktade mycket godare än den andra. Den här luktar rent, ni vet. Alltså det här luktar som att, jag har varit och tvättat och hängt ut mitt täcke i vintersolen liksom. Jättehärlig, full storlek. Älskar det. Älskar att typ mer eller mindre mer eller mindre allt är i full storlek. Det gör mig så glad. I 15 så har vi en enzympeeling, även det i full storlek. Och det är en oparfumerad produkt igen. Och det är en väldigt snäll exfoliering, vet jag. Den här har jag testat och utvärderat, vet jag, för länge sedan. Och det här är då från deras cleansing liksom, del av hudvården. Och det är en enzympeeling som är väldigt, väldigt mild på huden. Perfekt, man lägger på den på huden nu och sen låter man den sitta lite grann, typ en minut eller två liksom, och sen sköljer man av och använder den några dagar i veckan, och enzymerna bryter då ner och suger med sig alla orenheter och döda hudceller. Really nice, I'm excited about it. Och den är bra, jag har testat den själv, jag gillar den. 16 har vi här borta. I 16 så har vi shampooet i repairing, så då får vi kanske moisturizing balsamet om en stund då. Men här är alltså shampoo, då kan vi dofta hur repairing doftar, också väldigt milt med lite, ja. De är så milda så de doftar någonting gott, men de är så milda så det är svårt att säga vad de doftar liksom. Men det här är alltså då repairing serien och den andra var moisturizing. 16 var det där, ja. Då ska vi se här, då tar vi 17. Det här är också någonting som jag lärde mig om förra året. Och det här är deras hydration-serie. Det är en fullstorlek igen. Och det är deras fuktkräm light. Det är alltså en gelbaserad fuktkräm som är ganska lätt på huden. Den är väldigt mild parfymerad. Så om man är jättekänslig för parfym så är det bättre att välja den andra som vi fick i början. Men det är i alla fall en gelbaserad. Och den har bambu, lotus och vattenlilja i sig. Och jag gissar att anledningen till att den är lite parfymerad är för att den har vattenlilja i sig. Och den har också en sån här nice liten pumpeluring. De här tycker jag är jättefina. Och det är också en av deras senare serier. Så kanske håller de på och jobbar lite på designen ändå. I like it. 18 har vi här borta. Här har vi nog rengöringsmos. Jajamän. Vi har fått deras rengöringsmos. Och den här passar också de flesta hudtyperna. Kanske inte den enligt mig den allra allra torraste. Men det är alltså en sån här pump. Och man får ut ett mos när man rengör ansiktet. Supertrevligt, superbra, basic mousse som funkar. Det här är en sån här grej som jag brukar uppmana Fredrik att använda, för att han tycker att det är simpelt, det är lätt att använda och det är inte så mycket knusslig duss liksom.
Sådär, fajs. Oj. Vi får inte på bordet här nu, runt mig. Kan inte räkna längre för det är fullt på bordet. Är vi på 19 eller? Här är vi. På 19 så har vi deras brun utan sol. Så det här är en progressiv brun utan solkräm för ansikte. Den är också milt parfymerad. Men det här är alltså en sån här som milt bygger upp brännan över tid. Luktar väldigt, väldigt milt. Men det är alltså, ja, man lägger på den som en ansiktskräm och så bygger den upp lite varje dag. Jag har inte testat just den här, men jag har hört att de är bra faktiskt. Den till kroppen, som de, jag vet inte om de har den kvar längre, men den har varit nice. Den har jag använt förut, jag vet att mamma också använt den. But I am not sure if it still exists. 20. Där har vi ett till sånt här läppbalsam med färg i. Och det är deras soft pink, så det är också en ljus, ljusrosa med vaniljarom. Alltså... Lägg av, jag ska behålla båda. Du vet att jag älskar färgade läppbalsam. Det är typ det jag har på mig idag. Jag har i och för sig från, det är deras flytande från Fenty Beauty. Men det är, jag vet inte hur mycket som är kvar. Men jag älskar färgade läppbalsam. För preferens så är det här lattelipsfärgen alltså. Älskar färgade läppbalsam för att jag är ju så himla torr ju. 21. Handkräm. En lite mindre handkräm med doft av bergamott, vita blommor och citrus. Very nice. Very nice indeed. Har vi tre kvar nu då? 22. I 22 så har vi en duschkräm också från den här Paris-serien som vi fick tidigare. Och det är då duschkrämen då. Och den har ju då glycerin, vitamin E och jasmin. Och den är då parfymerad. Oj. Och luktar väldigt... väldigt milt och gott. Allting luktar väldigt milt och gott. Jättesvårt att sätta fingret på det när de är så milda. 23, näst sista. Hoppas vi får schampot då. Eller balsamet när jag äter schampot. Och det är precis vad vi får. Vi får Hair Care Moisturizing Balsam. Så vi fick två schampo och balsam. Vilket jag tycker är rimligt med tanke på vad de har i sitt sortiment liksom. Oj, nu kliade jag. Ramlade det ner glitter på hela mig nu. Och kliade. Okej, och så sista luckan då är 24 och ni vet min favoritregel och det är bästa luckan kommer sist, men den här kalendern är redan mer än godkänd. Så jag är typ it's fine, men jag hoppas att den sista, alltså att sista är bäst ändå. Serum, frågetecken. Okej, vänta. Jag slängde iväg luckan nummer 24 hörni. Den här jävla julgranen, att den inte har åkt ner än. Det var någon som skrev det häromdagen att hur har jag lyckats att inte riva ner julgranen i år? Hur som helst, då har vi ett serum och det här är en mycket bra sista lucka. Det är också från Apoliva Sensitive serie och den ska återfukta, lugna och stärka våran hud. Någonting som jag tror att de absolut flesta av oss behöver. För det är verkligen så att vi utsätter våran hud för så extremt mycket. Och den är oparfymerad och har niacinamid, pantenol, cheasmör och vitamin E. Den är också astma allergy förbundet. Astma allergiförbundet har godkänt den här. Och det såg jag att det också var på krämen. Och det tycker jag är så jävla nice. Älskar det för oss. Och där hörni, så har vi öppnat Apolivas adventskalender 2023. Och den här är riktigt vass. Alltså riktigt riktigt vass. Den här kan jag med, jag hade blivit jätteglad om jag fått den här. Är det världens 60:e produkter? Nej, det är inte. Är det däremot produkter som är jävligt bra, snygg förpackning, snygg kalenderförpackning, bra storlekar. Nej, den här är bara absolut ljuvlig på alla sätt och vis. Mycket bra jobbat Apoliva. Det enda som jag har att klaga på är att jag tycker att en BB-cream inte hör hemma i en adventskalender, punkt. Oavsett hur mycket färger och sånt man har. Det enda alternativet jag har i så fall är om ni vill skicka med BB-creamen, skicka då med till exempel testers och sen så får man åka och välja sin egen färg eller köpa sin egen färg eller så. Det finns sätt att komma runt det där, men jag tänker att det där också blir väldigt mycket extra jobb som ni inte behöver hålla på med, och då tycker inte jag man behöver ha BB-creamen. Men den är jättefin och jag är jätteglad att jag har öppnat den. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Jag hoppas att ni vill stanna kvar och prenumerera på min kanal. Och sen så syns vi förhoppningsvis i min nästa adventskalendervideo. För det kommer betydligt många fler.